Men jag gav mig inte och då tänkte jag så här, jag måste komma igång med. Vem, jag tänkte jag måste gå till någon nu där jag verkligen får in en förbättring. Vem tror ni jag gick till då? Ja, VD:n, jag borde kanske gå till cheferna som skulle vara föredömen, men det gjorde jag inte, utan jag gick till... Jag gick till en av dem som har varit där längst. Jag gick till en som hade två guldklockor nästan. Han hade varit i 49 år, han var drygt 60 år. Och han nästa år skulle han få sin andra guldklocka. Jag tänkte så här. Om jag får in en förbättring av honom, det kommer att sprida sig över hela företaget med löpel, tänkte jag. Jag gick, vi kallar han för Grålle. Jag gick till han och sa, Grålle, sa jag. Du vet, vi håller ju på, vi jobbar ju det här med förbättringar och vi jobbar ju med, ja du vet, vi mäter ju på väggen och det säger till han och vi håller ju på, bla bla. Och han sa, ja, ja, sa han till mig, lite underförstått, vi gör så mycket tokiga saker här. Då så sa jag så här att vi håller ju på med det här med ständiga förbättringar, så här, vi ska ju få in små, små förbättringar. Så här. Jag är övertygad om så att alla har idéer till förbättringar. Har du någon idé till förbättring? Vad har du för idé till förbättring? Har du någon idé till förbättring? Då sa han så här till mig. Nej. Jo, sa jag då. Någon idé till förbättring har du? Då sa han så här till mig. Nej. Jo, sa jag då. Någon idé? Då sa han så här till mig. Nej. Jo, sa jag. Nej, sa han. Jo. Nej. Jo, men jag sa, det kan ju vara en förbättring på det vi mäter. Så. Något som gör att det blir lite bättre. Då sa han så här till mig. Nej. Jo, sa jag. Nej, sa han. Ja, men jag sa, det kan vara något som gör att vi blir bättre på vad som helst. Det kan vara vad som helst. Då sa han till mig så här. Nej. Jo, sa jag. Nej. Ja, men jag sa, en liten förbättring. Det behöver inte vara stort, det kan vara jätteliten. Har du något jättelitet, sa jag till Grålle. Då sa han så här till mig. Nej. Jo, sa jag. Nej. Jo, nej. Jo, sa jag. Nej, sa han. Jo, nej. Jo, sa jag. Nej. Jag tänkte så här. Jag ska inte ge mig. Jag tror han tänkte så här. Han är dum i huvudet. Men jag gav mig inte. Jag sa, någon förbättring har du. Nej, sa han då. Jo, sa jag. Nej, sa han. Jo, sa jag. Nej, sa han. Jag ska inte ge mig, tänkte jag. Då tror jag han tänkte så här. Jag måste säga något för att bli av med han. Och det var precis vad jag ville. Så när jag sa nästa fråga. Någon förbättring måste du ha. Då sa han så här. Ja, ja, sa han. I och för sig, sa han. Jag har precis varit och skrivit i en rapport, sa han. Och jag går två gånger varje dag och skriver den där rapporten, sa han. För jag går där två gånger varje dag och skriver vad jag är för någonstans för att få rätt bonuslön. Vi hade lite olika bonuslönesystem. Då var man tvungen att skriva två gånger varje dag vad man var. Bland annat berodde det på det här med job rotation och det som vi skulle ha koll på. Då sa han så här. Skulle vi inte kunna göra så här att vi bara går och skriver när vi är någon annanstans än där vi ska vara? Och då tillade han så här. Det innebär att jag aldrig behöver skriva. För mig flyttar man inte på. Han var ingen förespråkare av job rotation alltså. Men då tänkte jag så här, strunt nu i arbetsrotation och varför inte han ska skriva. Men jag tänkte bara så här, varför går han och skriver varje dag och massa andra vad de är när vi vet vad de är? Jag gick till hans närmaste chef och sa att du, nu ska vi om inrapportering till bonussystemet. Jag har fått in ett bra förslag här. Då sa hon, det går inte. Nu måste jag varna er, för nu använder jag de här fem varför. Och sa till henne, varför går inte det? Då fick jag något luddigt svar och då sa jag det andra varför. Då blev det spänt läge här. Man får ett väldigt övertag med fem varför. Så jag fick något bra svar. Och jag kände att jag vågade inte ställa mig tredje varför. Då fick jag dra mig djur. Då gick jag till en annan chef. Alla hade samma bonussystem. Och frågade om inte kunde jag om inrapportering. Då sa han, det går inte. Jag körde varför där. Jag fick dra mig djur. Den här förbättringen fick vi lägga ner. Jag berättar den här nu av fem skäl. Fem skäl berättar jag den här förbättringen. Ett. Hur otroligt svårt först det var att få in förbättringen. Det var ju jättesvårt att få in. Men alla har förbättringar. Jag gav mig inte. Ja, nej, ja, nej. Den kom till slut. Det var svårt att få in den. Två. Förändringsmotståndet. Det här med att det blev nedlagt. Och det, så är det. Vi har förändringsmotstånd allihopa. Mer eller mindre. Det är mer. Men det finns sätt att gå runt förändringsmotstånd. Ett. Små förbättringar. Små förbättringar är väldigt bra, för små förbättringar gör ju att det inte blir så stora saker. Och därför tror jag att det här med små trappsteg, det är bra. Små saker gör ju att det blir lite enklare. Man kanske till och med i gruppen kan genomföra det och så vidare. Det blir mycket enklare. Ett,
Ett annat sätt att komma runt förändringsmotstånd, det är tredje skälet varför jag berättade. Det är att man kan testa saker i liten skala innan man gör det totalt. För jag tror många tänker så här, eller tänkte här, oh, nu ska vi ha inrapporteringen till bonussystemet. På måndag gör vi om för alla. Det kommer inte funka. Men så behöver man inte göra. Och den här avdelningen själva, de började själva diskutera. Det var en 20 personer. Och Grolle, han var tvungen säkert att säga, ja men jag var ju tvungen, har du kommit med det här, sa ju säkert alla. Ja, jag var tvungen, ja nej, var väl han tvungen. Jag var uppe i hörnet här, jag var tvungen att säga något. Men alla på avdelningen tyckte det här var bra, för det var 20 personer på den avdelningen. Och då sa de så här, men det här kan vi ju testa en vecka. Vi har det gamla sättet där vi fyller i, men vi tar också fram en ny blankett. Det var nämligen så att alla hade en A4, de skickade in varje vecka. Totalt 600 sidor varje månad, det var en 200 personer, nästan 150 personer tror jag som skickade in. Nu sa man, kan vi inte hela avdelningen, 20 personer, ha en enda A4 i veckan? Det skulle bara bli mindre än en tiondel av alla lappar, från 600 till 50. Och så skulle bara stå avvikna. Och då testade man det en vecka. Och så gick de själva upp till dem på lön och visade, kolla, istället för att vi skickar in 20 lappar den här veckan, kan vi inte bara skicka in en lapp med bara avvikna på? Vad tror du de sa på lön? Jippie, sa de. Det var ju fantastiskt. Så det här infördes. Så först var det svårt att få in förbättringen. Sen var det svårt att få ett ja för förändringsmotstånd. Men så testade vi en liten skala. Och då kom jag till när det genomfördes resultatet. Tiden vi la ner på den här förbättringen. Eller tiden vi la ner före och efter vi hade genomfört det här. Det blev bara en fjärdedel kvar. Vi vann massa tid på att sammanställa alla lappar som kom in. Och vi vann tid också. Jag brukar skoja och säga att många tänker så här när det gäller förbättringar. Vi har så här mycket att göra och nu ska vi börja jobba med förbättringar. Ska vi springa ännu fortare? Eller det går ju inte, va? Det går ju inte, nej. Om man har väldigt mycket att göra, då måste man ju börja jobba med förbättringar där man vinner tid. Måste man jobba med saker man vinner tid. Och här var ett bra exempel. Här var det ju en del som inte behövde gå och skriva överhuvudtaget på dagarna. Man behövde inte gå och skriva och man behövde sammanställa mindre. Vi vann tid. Och sen en annan resultat också. Felen i löneutbetalningarna sjönk till bara en fjärdedel. Men då är det nog ett mörkertal här, både före och efter. Jag tror aldrig någon klagare som fick för mycket i lön. Varken före eller efter. Men de som fick för lite i lön, de sjönk till bara en fjärdedel. För när vi skrev massa och skickade in 600 lappar, då blev det ju fel i det där också. Men nu när vi rapporterade mycket mindre och bara avvikna, då blir det färre fel. Så lönen här. Lönebesked, hur många klagar på lönebeskeden? Det sjönk till bara en fjärdedel. Och sen det femte skälet varför jag berättar här. Vi började berätta om sådana här förbättringar på våra möten. Precis som ni gjorde här innan också. Det är jätteviktigt att ta upp sådana här förbättringar. Och vi pratade mycket par, sa vi. Problemet var det här. Man fick gå och skriva mycket. Man fick sammanställa mycket på lön. Vad gjorde vi? Vi gjorde om hur man rapporterade in. Vi rapporterade bara in avvikna. Och vad blev resultatet? Jo, tiden sjönk till en fjärdedel. Och felen sjönk till en fjärdedel. Så problem, aktivitet, resultat. Vi började prata om framgångsrika exempel. Och sen började det hända saker. Det kom in fler förbättringar. Vilka är era fem senaste förbättringar som ni har genomfört? Gör en lista.